skjuter mig. Jag flashar över på. Flash över. Fuskar det. Nej men. Helt vitt. Flash. Ändå. Har du en till flash? Nej. Bussen är ett. Var bank. Bomber lite. Ingen aning var sista. Jag har tåg kvar. Här är en på. Alltså på bönen nu. Jag tycker jag har lång något, men det kan vara helt fel. Kan nog vara. Vad är det? Jag ser att den kommer upp från också, ser mot mig bara då att den kommer upp till mig i ryggen. Så jag ser hur lång du? Jag ser att den kommer upp långt sight. Jag ser hur lång. Okej, jag ser lång då. Bomben ligger oberoende här vid headset vinkeln. Ja. Han har fått det med otur, men jag tror inte. Men han borde inte ändå kunna plänt. Nice round, man. Oh, yeah. I flash.